jätteförvirrande. Först så är man inte ens medveten när man har vaknat eftersom man är så borta. Så då blir det liksom, det är då de roliga videorna på en spelas in. Om man har sina föräldrar där eller någon kompis som plåtar en lite. Men jag skulle likna det med att man är väldigt, väldigt trött bara typ. Och man har kanske lite ont i huvudet eller något. Det är vad jag skulle likna med. Så var det för mig i alla fall.